Hej, jag heter Anders Österberg och just nu står vi på Hässletorg. Här har vi öppet vårt valcentra varje vardag 11 till klockan 15 fram till valet. Om vi får ditt förtroende att styra Borås kommer vi göra en upprustning här på Hässletorg. Och vi kommer även att låta Hässlehuset vara kvar vid Hässletorg.